Varför, vänta, har du Smash Bros hemma hos dig? Jag har Smash Bros hemma. Har du Smash Bros? Nej. Sen när har du han Smash Bros? Det ser man. Låt mig höra det med. Kanske. Med lite pondus också. Kanske. Bra. Och visa vad du dricker. Visa vad du dricker. Root beer. Yummy. Oh yeah. Kanske. Kanske. Slutdestination Västerhaninge. Ska jag hoppa av där och gå hem eller? Eller som för att typ på lite Tyresas första järnväg, den gick runt en liten cirka. Ja. Kanske så här får kommunerna att helt plötsligt tänka sig att vilja fixa tunnelbanan. Det vore på tiden. Jävligt mycket på tiden. Ösmo. Ösmo. Björn. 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 Man ligger där och sover så vaknar man. Björn nästa. Björn. Alltså fattar hur mycket ångest det är. Då vet man att nästa är Boden. Och då börjar man gråta. Welcome back to hell. Det gör någon som är arg. Kanske alltså. Jävligt mycket ångest över hela. Ja, men det är en vecka kvar. Sista bästa veckan alltså. Antar att du ser fram emot att få sluta. Nej, jag menar det är vecka kvar som åker upp. Ja. Va? Ja, jag åker upp det då. Jaha. Då i juni. Det är dagen innan min son. Vad fan, ska vi gå hem till mig då? G.I. Joe is swimming on the water. And G.I. Joe wants to know from whence the bubbles came from. So he started to venture into the cave.